Här på Combitech kombinerar vi affärsmässighet med personlighet och tekniskt kunnande med djup branschkunskap. Vi söker helt enkelt konsulter som har både hjärta och hjärna. Är du ingenjör eller tekniskt intresserad, då ska du fortsätta titta. Förresten, jag kanske ska presentera mig. Jag heter Marie Bredberg och är vd på Combitech, ett av Sveriges största konsultbolag som kombinerar teknik, miljö och säkerhet. Vi har verksamhet runt om i hela Sverige och även i våra grannland Norge. Hej, mitt namn är Samir. Jag är 30 år. Jag är civilingenjör inom elektroteknik. För tillfället jobbar jag på Combitech i Stockholm som informationssäkerhetskonsult. Det här att Combitech finns på flera orter tycker jag är bara bra. Eftersom jag bodde i Helsingborg och började på Combitech genom att skriva mitt exjobb i Växjö. Sen när vi ville flytta till Stockholm var inte det några problem, utan det här sågs snarare som något positivt. Hej, jag heter Ida Johansson och jag är civilingenjör i ergonomisk design och produktion. Sedan några veckor tillbaka jobbar jag på Combitech här i Jönköping som metodutvecklare. Jag har varit i konsultbranschen tidigare och anledningen till att jag valde Combitech är just för att de är kända för att jobba långsiktigt och proaktivt, och det är någonting som jag tycker väldigt mycket om. Combitech jobbar med teknologi i framkant och inom mitt område mekanik får jag jobba med virtuella utvecklingsprocesser. Jag heter Thomas Mattsson Frost och jag jobbar på Combitech i Göteborg. Och jag sitter för närvarande på ett uppdrag som systemutvecklare för ett telekombolag. Jag valde Combitech för att de övertygade mig om att de var måna om sina konsulter. Att det var konsulten som stod i fokus. De hade fattat i grejen att en glad konsult innebär en glad kund. Och det lockade mig väldigt mycket för... Jag vill ha chansen att utvecklas, så jag kände att Combitech gav mig och ger mig den chansen. Vad kan vi erbjuda dig? Jo, en arbetsplats där de mjuka värdena är lika viktiga som de tekniska. Genom vårt Combitech Learning Lab så får du tillgång till både kurser, seminarier och utvecklingsmetoder. Jag märkte att Combitech satsade på kompetensutveckling. För mig blev det väldigt uppenbart när den första veckan min chef kom och frågade mig vilka kurser vill du gå? Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Men den bästa utvecklingen får du naturligtvis genom de intressanta och kvalificerade kunduppdragen. Hej, jag heter Annika och är civilingenjör i maskinteknik. Jag är anställd på Combitech i Västerås och är just nu på uppdrag hos GKN Driveline i Köping, där jag är som delprojektledare. Att vara konsult är nytt för mig och det jag lockades av var variationen i olika uppdrag och olika kunder. Det som jag uppskattar väldigt mycket just nu, som jag befinner mig i den fasen av livet, är att man har väldigt god förståelse för det här med hur det är att vara småbarnsförälder här på Combitech. Och så länge jag känner att jag kan bidra med där hemma, att familjen mår bra, så presterar man också bättre på jobbet, och det vinner alla på i längden. Combitech ser väldigt positivt att man kombinerar fritid och karriär. Jag cyklar väldigt mycket mountainbike på fritiden och det är där jag finner ny inspiration. Kombinationskraft för mig är att samtidigt som jag har ett spännande uppdrag hos kund kan jag delta i Combitechs nätverksträffar, utbildningar och utvecklas där tillsammans med kollegor. Vilket som är min kombination? Just nu är det krypton och kids, tycker jag. Vilken är din kombination? Den är vi nyfikna på.